Filmar ni nu eller? Jag skulle vilja träffa Ferenc Peterhagen och Sorin Raguta. Ferenc och Sorin, kan inte ni komma till prispallen? Har vi Sorin, jag ser Ferenc på gång. Har vi Sorin på gång också? Har vi Sorin, finns det en chans att stå här? Men av oss, Robert Berg, han är 56 kilo. Av person, Robert Bergman, till alla övriga. Kom
Är det nära trädgården? Ja, det är på Thank you.